På tisdagsmorgonen fick räddningstjänsten på Kön larm om en industribrand i Svanvik på sjön. När första styrkan kom fram så var det kraftig rökutveckling och man skickar in rökdykare och kallar in förstärkning. Enligt en räddningsledare på plats så är det en lagbyggnad på 500 kvadratmeter som brinner. Vad det som brinner är ännu oklart men man misstänker att det är oljedränkt papper. Företaget arbetar med någon form av återvinning. Länsväg 169 förbi branden är helt avstängd under släckningsarbetet. Röken kan vara farlig att andas in. Det finns inga uppgifter om att någon person ska ha kommit till skada i samband med branden och man vet inte heller vad det är som har orsakat den.